Min första norska grupp. Och det där var Jenny som sjöng. Vi hade en liten tävlan hon och jag igår. Jag sjöng. Och sen så jag började med lära swing, lära rock'n'roll. Och sen så sjöng hon en liten norsk sång. Och sen så sjöng jag de sedvanliga sångerna helt enkelt. Här ska vi se, här sitter Maxi Boy. Här sitter Sandra. Vi har ett litet klagomål här nu. Men det är en vanlig dag. Och sen så har vi vår lilla familjen Adams här. Där sitter den italienska familjen. De har haft sitt bord här. Och ja. Jag säger buonanotte. För det är en tidig morgon imorgon. Hej då!